En dag träffades de på en fest hemma hos Julia och de blev genast blixtförälskade i varandra. Senare på kvällen, när festen var slut, stod Julia på sin balkong och tänkte på Romeo. Då kom Romeo i natten och fick syn på sin Julia och de lovade varandra kärlek och trohet ända tills Julias barnflicka kom in och störde. Julia berättade för sin barnflicka hur förälskad hon var. Det var inte så lyckat, för egentligen skulle Julia gifta sig med en helt annan man som hette Paris. Men barnflickan lovade att hjälpa dem och de gifte sig i hemlighet. Tager du denna Julias älskar i nöd och lust? Ja. Tager du denna Romeo älskar i nöd och lust? Ja. Allt var lycka och fröjd, men senare hamnade Romeo i bråk. Romeo och hans kompis hamnade i bråk med Tybalt, som dessutom råkade vara Julias kusin. Romeo försökte gå emellan, men då lyckades Tybalt att slå ner Romeos kompis, och han dog! Och Romeo blev så förtvivlad, så han slog ihjäl Tybalt. Och nej, Romeo fick som straff bli utvisad från landet. Han tog sitt pick och pack och gick sin väg bedrövad. Julia var förtvivlad. Vad skulle hon göra? Tybalt var död och Romeo hade fått ge sig iväg. Hon gick till prästen. Och prästen hade ett litet tips. Han gav henne en osynlig flaska med en konstig vätska. Den skulle hon dricka innan hon gick och la sig. Och på morgonen skulle det se ut som om Julia var död. Men det skulle hon inte vara. Hon skulle bara se ut som hon var död och sedan skulle Romeo kunna komma och hämta henne och fly därifrån. Julia drack drycken och hon föll ner som om hon vore död. Prästen försökte skriva ett brev men kom tyvärr av sig. Dagen därpå skulle barnflickan väcka lilla Julia, för det var nämligen den här dagen hon skulle gifta sig med den andra snubben Paris. Men till sin förtvivlan upptäckte hon att Julia var död. Romeos andra kompis, som hette Henrik, han gav sig iväg för att berätta för Romeo. Och han berättade för Romeo den tragiska nyheten. Romeo blev alldeles förtvivlad, visste inte vad han skulle göra. Så han gick till en spännande svart dörr med rött skynke där det bodde en apotekare. Och knackade på. Apotekaren gav honom ett riktigt giftigt gift. Julia vaknar. Jag tänker, nu ska jag få ge mig iväg med Romeo, men Romeo ligger där och är död. Hon blir så förtvivlad så hon tar hans svärd. Hon tar hans svärd och sätter i hjärtat på sig själv. Hon dog hon också. Hela staden kommer och ser vad som har hänt. Romeo död och Julia är död igen med ett svärd i bröstet. Så kan det gå när man inte får älska vad man vill. Och prästen klantar till det med posten och posten inte kommer fram.